Vi är igång ifrån Tele2 Arena. Det är gästande GIF Sundsvall i blådräkter som har spelat igång. Nilsson som spelar in en smart. Tekke skjuter och via touch i mål. Hammarby leder. Tesfaldet Tekke. Redan i den 8:e minuten. Bra spel av Hammarby. Skottet och här. Till slut blir det faktiskt ett 2-0-mål. Det är ganska snöpligt. Besara försöker få in den mot Nilsson. Och här är Erabi. Nilsson, ja, det kommer skott därifrån istället. Och då är det 3-0 till Hammarby som fullständigt kör över GIF Sundsvall. Saidi på språng. Ingen målvakt som kommer ut. Saidi in i straffområdet. Vänder runt. Tekke som försöker placera in den där bollen. Och på returen så gör Montader Majed mål. Och då har även 17-åringen slagit till. Hammarby 4, GIF Sundsvall 0. Och vi är halvvägs in i den första halvleken. Här kommer Tekke som spelar vidare. Och här då för Majed! Han är tvåmålsskytt. 17-åringen. Hammarby leder 5-0. Och Montader Majed, han ökar på igen. Här kommer Hammarby istället. Och här kommer Majed. Ska det bli ett tredje mål i matchen? Han gör hattrick. Har ni sett på Montander Majed? Det hinner inte ens gå en och en halv minut. Majed noteras även för en assist i den här matchen. För nu har Nahir Besara på volley vinklat in det som är 7-0. Bollen är spritt fortfarande och landar ju framför fötterna på Erabi. Då är det dumt straff. Efter att Jonsson kommit ut. Och då är det Saidi som får chansen. Ska han nu göra mål? Ja, han gör det. En säker straff från Saidi och vi konstaterar att det är sanslösa 8-0 på Tele2 Arena den här kvällen. Vi kollar till byterna och vi konstaterar att Engblom tackar för sig. Lämnar över kaptensbilden till Linus Hallenius som är tillbaka. Det är också en del applåder här av hemmapubliken. Slutsekunder ifrån Tele2 Arena. Anderssons boll in. Och här faktiskt ett reduceringsmål, men då är det flaggat. Och det här kommer inte godkännas. Nej, det är en sån typ av kväll för GIF Sundsvall när inte mycket har gått deras väg. Utan det var en sällan skådad överkörning. Det tog bara några minuter innan känslan tror jag var genomgående hos alla som bevittnade den här matchen att Hammarby skulle vinna, och det med ganska stora siffror. Det blev till slut 8-0 här på Tele2 Arena.